Ramel. Affären Ramel. Toner kan slå rent lotteri om du vill. Länge man famlar för synt i det grå, men plötsligt så gnistrar det till. Den här melodin är den bästa jag gjort. Den är jävligt, jävligt bra. Lyssna på dessa tongångar, trallandiradira. Det är jäklar i min tappel, inget vanligt trallandiradirej. Säg åt dem de gamla urtröga mästarna, att snart kan de kliva ner från de höga hästarna. För nu så klappar en annan på geniernas port, och det här är det bästa han någonsin gjort. Och som jag sjunger den, och som jag trallar den, och som jag nynnar den, och som jag lallar den, ja det är himlen absolut. Och alla klappar mig, och alla hissar mig, och ingen tappar mig, men man förvissar sig om att jag aldrig får sjunga till slut. Så fort som jag öppnar munnen så hurrar man, och när jag ska visa tacken på klacken snurrar man. Och får jag chansen att fråga så förklarar man fort att det där är det bästa du någonsin gjort. Ja, det där är det bästa du någonsin gjort. Och som jag sjunger den, och som jag drackar den, och som jag nynnar den, och som jag lallar den, det är så läckert som små bär. Får jag betalt för den så kollar sången en 2,25 per ton på min inspiration. En sådan tid, och jag är trillad med eller vad det heter. Hör hit konkurrenter, ingen behöver er. Gå hem konkurrenter och dra något gammalt över er. Det kan väl hända det mesta som jag skrivit en lort, men det här är det bästa jag någonsin gjort. Tack, jag tror inte det. Ja, men vi har haft så goda erfarenheter av just den här. Ja, tack, men jag tror inte det. Nej, men då kanske vi får fresta med någonting annat än boogie-woogie-vals eller en kaka-pemmikan, eller varför inte en fattig falukorv? Falukorv? Ja. Nej, tack, det tror jag inte. Nej, men en strutkarameller ska vi i alla fall be att få lämna med. Varsågod, i huset som bjuder. Snälla, snälla, tro det. Tack, jag tror ändå inte det, tack. Ha en fin dag då, var välkommen tillbaka. Oerhört välkommen tillbaka. Kan när, oj, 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 jag ska hjälpa till med dörren så den är lite tung. Ah, så, ja, ge då. Vilken underbar människa. Men snälla fröken Bums, vad ska det där föreställa? Varför så älskvärd mot en kund som inte handlar någonting? Det är ju en tjuvlyssnare. Fröken tar ju is och fröken håller på gav på mitten. Jag bara prövar lite olika roller inför provet till Kalle Kobleros teaterskola. Teaterskola? Mm. Räcker det inte med den omväxling ni får som demonstratös här hos mig? Jo då, vars. Om det bara kom kunder så. Ja, men det gör det. Jag tycker jag har hört ett duktigt flöde hela morgonen här. Ja visst, 20 stycken ungefär. Ja. 11 stycken som bara ville titta lite. 3 som frågade efter vägen till Tyckesta bruk. 1 som ville läsa av gasen och 1 som hade gått fel och ville köpa samling vid pumpen. Samling vid pumpen? Vad är det för något? 1 som ville sälja julvisor. Uff! 1 som ville byta lingonben mot min galna hage. Nej, se, det går inte. Nej, jag vet. Vi bedriver inget lånebibliotek här. 1 som kom från hälsovårdsnämnden angående dammet på stenkakorna. Ja, så han som gick nyss. Ja, det verkar inte som om den här dagen skulle ha gått ihop något vidare hittills. Jag tycker handlaren borde annonsera lite mer. Den här affären
För jag folk känner inte till den. Det kommer, det kommer. Herregud, en tv-serie på 25 program, vad begär fru? Förlåt mig, men jag tror vi kan fortsätta nu. Jag har faktiskt lite bråttom. Visst, visst, visst. Visst, Granlöv, jag kommer. Jag blir upptagen ett tag framöver. Jag sitter i en intervju. Var är Nussemo? Billy, ut och cykla förstås. Cykla? Men vi har väl inga skubb så här dags? Nej, men han cyklar omkring ändå. Eller också sitter han på lagret och röker och lyssnar på musik. Annan musik. Eller så läser han böcker. Andra böcker. På arbetstid. Vadå för arbetstid? Han har väl inget arbete? Ja, men jag betalar honom för att han ska cykla ärenden åt mig och för att han ska vissla mina melodier på gatan som springpojkarna gör. Han kan ju inte vissla. Ja, men kan vi inte fortsätta med? Mitt tåg går redan klockan. Jag kommer med samma. Säg åt herr Nussemo att han tittar in till mig när han behagar dyka upp. Ja, visst, handlaren. Se där. Nu börjar trenden. Nu börjar trenden. Så kom ni då i rättan tid, Christer Ärenstolpe. Träd nu modigt fram och yppa med arten av ert ärende. Mitt namn är Nuggetoft. Ett ord från edra nobelt krökta läppar, och jag ska med mitt liv som pant trotsa eld och vatten att uppfylla edra höga önskningar. Min herre, så säg mig då vad som behagas. Gingret att förlåna en toalett. Ej blott har ni genom ert frimodiga förkunnande erövrat mitt unga hjärta. Er skall också förlenas nåden att beträda den jungfruliga mark som vibrerar i mitt fördolda gömslen. Se här, är mottag då detta enkla tecken på min oändliga ynnest. Över gården, andra dörren till vänster. Tackar. Ett tack? Vad är det? Tackar natten gryningen som kröner dess tinning. Tackar klippan havet som smeker dess fot. Skitsamma. Ja du, Povel. Det gäller ditt liv alltså. Mm. Nu har jag exakt 34 minuter på mig. Det är väl ingen fara. Liv kan skildras alldeles rysligt fort om man vill och ska med tåget. Hur då? Ja, så här till exempel. Pass på. Herra, Nisse, passa. Vajet. Jerker var en järv och oförvägen jägare som gärna jagade älg, järpe, gädda och gös i Göta kanal. A, B, C, D, E, F, K, S, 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 S. Grabbar är dumma. Tjejer är larviga. Kom Nisse och Kalle så rycker vi fetlisa i flätan. Aj, låt bli mig, grabbar är dumma, så det är så. Tjejer är larviga. Grabbar är dumma. Tjejer är larviga. Grabbar är dumma. Tjejer är larviga. Grabbar är inte så dumma. Tjejer är bra. Pelle är inte så dum. Pyttan är bra. Pelle är ju gullig. Pyttan är kul. Och Pelle är rar. Pyttan är festlig. Och Pelle får ni. Pyttan är numera världsding. Göran är fin. Annika är toppen. Och Göran är mycket gulligare än Pelle. Annika alla gånger. Och Göran. Annika. Varför ringer aldrig Göran för då? Om man skulle ta och ringa upp Annika. Förresten, hon tycker bara man är löjlig om man håller på och ringer i ett kör. Hallå, Göran? Ett ögonblick.
kaffe till dig, mamma. Hon har säkert massor av andra förresten. Miljoners, triljoners massor av andra har hon. Massor av andra? Ja, annars skulle han ju ringt för länge sen ju. Det verkar löjan hålla på att ringa i ett kör. Men, ja. Ja, jag skulle ju kunna ringa honom. Ja, bara för att jämföra franska skrivningen och så. Klart man kan slå på en signal. Man kan alltid kolla alfabetet eller någonting. Upptaget. Vad var det jag sa? Oh, Göran är kass. Annika är botten. Och ingen bryr sig minsta om mig i hela världen. Jag är inte värd så mycket som en rutten smörgås. Stekt gröt på. Hon älskar mig inte längre. Jag vill bara dö. Livet är meningslöst. Ingenting betyder någonting. Aldrig mera, Göran. Annika. Hallå? Hallå? Valdemar, ja, hej. Vadå? Lördag? Ja, jag vet inte. Hör du, Valdemar? Du är kompis med Göran, va? Ja, du förstår att jag skyllde honom en Charlie Mingos platta, jag vet inte vad jag kan få tag i honom. Va? Kommer han med på lördag? Gör han? Ja, men då så har den äran att gratulera, Valdemar. Ja, saken är klar. Vi ses då. 6557. Valle, tjenare. Hur har du det? Jo, vars, det är hyfsat. Vad sa du? På lördag? Har du några skapliga doningar på gång då? Huh? Vilka kommer? Det ser grönt ut. Jag ställer upp till 1000. Hej. Så fick man träffa dig igen, Annika. Det hade man inte tänkt sig liksom. Säg Nicky du. Vad ska jag säga? Nicky. Nicky? Har det blivit Nicky? Åh, Liljes. Säg Göran, tack. Utti sint vi res, ta min est, laudanda voluntas. A, B, C, D, E, F, G, H, X, Z, O, Ä. Hurra, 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 hurra! Men pappa, hör på mig. Jo visst, men snälla pappa. Jo, det är klart, men pappa förstår. Jo, men pappa. Och ändå fanns det de som hade mycket sämre betyg än jag, pappa. Himmel, vad du klär i uniform, Göran. Åh, vad är du? General. Och ändå fanns det de som tog mycket längre bondpermis än jag, sergeant. Och räknar jag dagarna tills du kommer hem som ett litet barn inför julafton. 1000 heta kyssar, din egen Nicky. PS, vad betyder 12 pinnar muck? Är det något som går att äta? Ja, pappa, jag har bestämt mig nu. Ja, jag vill gifta mig med Nicky. Ja, jag ska söka den där platsen imorgon. Mamma, Jesse friade till mig igår. Vadå? Ja, visst har han arbete. Han får det imorgon. Och ändå fanns det de som hade mycket sämre betyg än jag, kamrén. Vadå? Från början, ja, jag tar vad som helst. Registreringen. Är det alfabetsregister? Ja, men det kan jag. A, B, C, D, E, F, G. Ja. Ja. Åh, älskling. Du, varför heter det Kanarieöarna? Här finns ju inte en enda kanariefågel. Ja. Gör inte det? Nej. Ja, visst gör du det. Vadå? Hör du inte hur det kvittrar överallt i alla buskar och trän? Och i hela rymden kvittrar det och i hjärtat kvittrar det. Ja. När du pratar så hör jag det. Är det? Ja. Och du lovar att vi skaffar en liten kanariefågel när vi kommer hem, du. Mm. En sån där liten som bara sjunger för oss. Lova det. Mm. Lova det då. Mm. Lova det då. En. Vi ska skaffa tjogtals. Mm.
länge för att slänga ut fågelskrällen att göra. Jag blir hysterisk av det här kacklandet. Och mamma stackan, hon får utslag av dem, du. Mamma, är det här gamla rörskinnet som far av var? I så fall ska jag slänga ut både henne och fåglarna när jag kommer tillbaka från bostadsförmedlingen. Hon ska heta Jenny efter min mormor. Jenny? Hon ska heta Siv efter min moster. Hej Siv. Din gamla moster i Hälsefyr. Siv om jag får be. Jenny! Siv! Hör du... Siv igen nu. Kom hit ett tag, mamma och pappa vill tala med dig. Ja, vi vill ju bara ditt allra bästa, förstår du. Men du ska veta en sak, lilla Siv Jenny. Att den här pojken, han måste skaffa sig ett arbete först. Ja, ingen flicka har någon glädje av en karl som inte kan göra rätt för sig. Nej, just det. Lennart ringde just från sjukhuset. Det blev en liten pojke. Nej. Jo, säger jag. Varför ska du alltid säga emot? Titta en sån liten rackare. Ja. Tänk att de kan bli så där små från början. Det är jävla egendomligt. Kosin är lilla då. Ja, vad ska han heta? Nej, ett sånt bedårande namn. Vadå? Göran Herbert, det är ett utmärkt litet namn. Kingeling för dig, Göran Herbert, upp och hoppa du. Ja, kom till mormor, Göran Herbert. Ja, kom till mormor då. Nej, du ska komma till morfar, Göran Herbert. Vi karar måste hålla ihop, förstår du? Göran Herbert ska ta studenten. Den saken är klar som ABC. DEF. Ja, du lever i det förgångna. Det finns ingen student att ta längre nu. Göran Herbert och Lisa har fått en liten dotter. Vad säger du, ska de gifta sig? Jag kom till farmors far, lilla tutta Maja Rutsofie. Nej, till farmors mor ska du mamma tutta Maja Rutsofie, singa lilla du. Till farmors mor ska du mamma. Du ska tutta till farmors far. Tutt, farmors far. Mamma. Plats i asken. Det där gick väl undan, Granelöv? Ja, men det var väl lite väl summariskt. Tidningen vill ha massor med detaljer. Exempel, det ska bli en tjock artikelserie. En tjock artikelserie? Du kommer att missa ditt tåg. Ja, ta det senare. Går inget. Hotell? Finns inget. Taxi? Dyrt. Min sak? Tidningens sak. Tidningens sak. All right, vi har ett gästrum. Skål. Skål? Var har du varit? Ute.
Nej, alltså där. Kan du kila ner på låtlagret och se efter i M-skåpet om vi har någonting på Manne? Manne? Ja visst, det är min måg. Han heter Manne. Och det är så lustigt, för nu ska Anneli, det är min dotter alltså, Mannes lilla fru, uppträda på ekumeniska basaren samkväm på torsdag. De har bett henne. Och hon sjunger ju alldeles glänsande, om jag får säga det själv. Då påstår sig alltså Berta Fyrk, min bästa väninna om jag får säga det själv. Absolut, i Vebröds Folkets Park, midsommar efter 1948. Har hört att någon i Ramelska sällskapet skulle sjungit någonting om någon som just hette Manne. Nej men är det inte ett lustigt sammanträffande? Finns visan så hittar vi den om den inte är totalt utgången. Blir du iväg nu? Manne ordnar det. Oj. Har du sett min lilla Manne? Han sprang bort i förrgår kväll. Kan det vara något? Nej. Nej, nej. Och nu vet jag, Manne, du är min ögonsten, Manne. Ha, då får vi försöka med den här då. Från VB 26 till alla stationer. En efterlysning. Nyckelordet är Manne. Företag totaldissekering av samtliga texter och eventuell musik därtill. Jag avvaktar. Den. Lå? Nej, lagret var totalt mannelös. Det är så synd. Det ska vara en så fin liten visa. Att jag inte tänkte på det här tidigare. Texten och noterna. Jaha, det blir demo det. Varsågod och sitt här, fru. Billy. En strut karameller. Varsågod, huset bjuder. Oh, tack. Ja, Billy, är det då nu? Visst fan, det är ju musik också. Herr Decibelman! Kalle, dags! Vilken sort? Ganska glad, lite på koniga sidan, mediumtempo. Noter? Här! Tack. Vill du dra? Stäcka mat. Ridån, tomspole. Ridån, ja. Jag har alltid drömt om att få bli en aktris. Nu har det slagit in precis. Ja, nu har det slagit in precis. Men från varje scen nu bara längtar jag hem. Och jag tänker ungefär att det är nog bra det här. Men min man, mannen må ni med på att jag reser på den här turnén. Och i min man, mannen må ni med på att jag visar mina båda ben. De är ju faktiskt något som ingen mer än han bör titta på. På flera veckor har han ej sett dem. Därför både de och jag så ledsna så. För varje ton jag sjunger samma tanke tänker jag i ett. Att någon som min man, man är man i man är minne aldrig sett. Jag ville glömma, jag ville gömma ut i mitt hjärtas skafferi. Och det går bra en tid, men ett, tu, tre så får jag slänga min man, man, man i och reser hem. Ja, i min man, man är månne med på att jag reser ut och blir ett namn. Är inte min man, man är månne mån om att jag stannar i hans trygga famn. I den vars kyss jag fått har smak så gott i mången aftonstund. Och jag vet med mig att jag beger mig, så kommer jag längtas fullt att minnas mannens mun. Och frågat mig varenda gång som hjärtat mitt av kärlek blött. Har någon som min man, man är man i manna minne månne mött.
Min önskan blott är att jämte måtte få regna manne på min stig. Det blir en tragedi om inte genast jag kan bli fri med min man, man, man i och resa hem, och resa hem, och resa hem, och resa hem, och resa hem. Var det någonting sånt här som frun hade tänkt sig? Nej. Men har ni ingen annan liten mannevisa? Mer åt hymnhållet. Nej, dessvärre, jag beklagar. Ja. Ja, jag vill nog att min make ska titta på det här innan jag bestämmer mig. Nej, förresten, det vill jag inte alls, om jag får säga det själv. Jag återkommer, lilla fröken. Tack för besväret och karamellen. Min mamma är månne med fan. Billy, vad håller du på med? Plocka upp den där burken. Burk, vadå burk? Ja, visst, ja, men den plockar jag. Det var väl ingen mer, va? Nej, inte för stunden. Tack, Kalle. Vad är gässorna med det som pågår? Nössemo, er vill jag tala med. Omedelbart. Varför har fröken Bums inte skickat in... Kundbesök. Kundbesök, det är ingen Kundbesök? Jo, det är faktiskt en anledning. I alla fall, herr Nössemo, jag ser saken så här. Den här firman behöver en springshop. Ett cykelbud. Men den behöver definitivt inte er. Ni kan inte ens vissla. Ja, visst det. Snart. Herr Nössemo, hur kommer det sig att ni är världens absolut töntigaste cykelbud? För det är ni. Det kommer sig av att jag inte är något cykelbud. Nej. Jag är skådespelare. Inte ni också. En sån skådespelare. Ja, men min filosofi är så här. Om man ändå ska göra ett cykelbud så är det ju roligare att göra ett töntigt cykelbud än ett... Cykelbud, inte sant? Ja, men varför har ni tagit det här jobbet om ni nu är skådespelare? Ja, man måste hålla sig flytande i väntan på det stora genombrottet. Det stora... Vilket stora genombrott? Mitt! Alltså, ert. Det kan inte jag få bli demonstratör här i affären som fröken Bums? Vi ska väl inte ha fler demonstratörer än kunder? Nej, det ligger någonting i vad fröken Bums säger, är jag rätt? Men jag är duktig, jag är fasaväckande duktig. Det kan väl behövas en manlig demonstratör ibland. Hon kan väl inte framföra Viking eller Ursson Kork eller Carl Nilsson. Eller, tänk på alla duetter. Hallarna har skrivit en vådlig massa visor som kräver både en han och en hon. Mm. Nu ligger det plötsligt någonting i vad herr Nössemo säger. Jag är också rädd. Ta mig, anställ mig, testa mig, säg någonting. Jag gör det. Ge mig en uppgift på prov. På prov? På prov? Ja, tror ni att ni skulle kunna klara en sån här roll? Ja, visst, visst. Ja, det är lite komplicerat. Det här är ur en film som jag... Ja, det är den där filmen som handlaren hållit på med 4 år, läste jag. Det här är det kasserade materialet, men det finns roller här också. Vi kan ta vilken som helst. Så kan ni lära in det, menar jag. Ja, visst, visst. Vi kan ta den här. Jack Bensov heter han. Det är en ganska intressant roll. Jag ska läsa personbeskrivningen, så här står det. Jack Bensov är en tämligen komplex natur under ytan. Han ser snäll och ordinär ut. För så vitt han inte är i närheten av någon ung kvinnlig varelse, för då har han synnerligen svårt att dölja sina lustar. Innerst inne är Bensov from som ett lamm. Han älskar barn och katter. Han är lojal och pliktmedveten. Han uppfattas av sina arbetskamrater på banken i stort sett som en glad och oförarglig prick. Även om man kan spåra en viss tendens hos honom att vara inställsam mot sina chefer och snorkigt föraktfull mot sina underlydande, så är Jack Bensov egentligen en ganska ren och rak och schysst karl. Det vill säga utom när han råkar få sprit i kroppen. För då öppnas alla fördämningar till hans grumliga inre och han förvandlas till ett våldsamt odjur, direkt farligt för sin omgivning. Jag menar, det här är ju en roll som... Ni kan betrakta er som anställd, som illustratör och cykelbud. Öva vissling!
Men först ett viktigt meddelande. Nej, se, Landin. God dag. God dag. Och vad ska Landin ha då? Utomator. Vad sa Landin? Utomator. Stomatol, jaha. Det kan tydligen ingen vara för dum för att använda. Oj då. Det fattas 3 euro för Landin här. Vad? Stomatol är värt sitt fulla pris. Vi gör så här, Landin. Vi gör så här. Så där ja. Så ska vi göra. Och här har jag tagit för 3 euro stomatol. Och nu vill Landin och jag kvitt. Och dessutom får jag en uppfriskande stomatolstund mitt på dagen. Och tro mig, Landin, det kan man inte få för ofta. En handelsman som pratar hela dagen behöver friska upp sin mun ibland. Och lika ofta som jag tvättar händerna med tvål, jag brukar borsta tänderna med stoma. Jag menar stomatol. Ursäkta mig, var lite att pyssla med i affären. Ja, jag hörde det. Hur går det egentligen med filmen, den omtalade? Ja, det tar sin tid sånt där. Jag håller på att ändra lite i den nu, för den är faktiskt för bra, har jag upptäckt. Hur är det? Du har gjort filmer förr, va? Oh ja, många, många. Hur många? Ja, vad är den? 30-80 stycken, det är svårt att hålla reda på. Jaså, så många? Mm. 5 av dem har fått pris till och med. Guldbaggen? Nej, geléråttan. Det är ett pris som vi delar ut hemma inom familjen lite. Vänta, ska jag visa dig. Den här till exempel. Den här filmen gjorde jag tillsammans med Yngve Gamlin i Blockhus i Danmark. Sommaren 1954 var det. Titta gärna på den om du känner för det. Jo, jag tackar. Thank you.
Ja, här slutar alltså den exotiska avdelningen. Lägg märke till skorpionen här allra sist. Mm. Den bildar en naturlig övergång till nästa avdelning som är den zoologiska. Vad duktig du är, Bums, som kan hålla reda på allt det här. Du lär dig snart. Den zoologiska avdelningen är ganska omfattande som du ser. Så att vi har fått markera en del större objekt med symboler, exempelvis delfinerna och zebran. Men de finns på lagret. Det är bara att följa sifferkombinationen här om du kan se. Vi ser, Bums lilla, vi ser. Mm. De siffrorna refererar alltså till numren i katalogen och till notregistret. Billy! Nej! Ja, jag kanske inte behöver gå igenom varenda detalj. Huvudsaken är att du förstår principen. Visst förstår jag, Bums lilla. Visst förstår jag. Här följer livsmedelshyllorna. De är av naturliga skäl de mest innehållsrika. Här borta... Finns det ingen kärlekshylla? Jo, men mycket, mycket liten och kringränt. Här har vi peppar och salt, grynkorv, mammas köttbö... Låt bli piptobacken, Billy. Ja, vi måste köpa hem med lingonben till imorgon. Kan du göra en anteckning om det? Mera lingonben var det. Mm. Bra. Här övergår det frukt och grönsaker, blämmingeplommon, purjolök, krusbär. Stjärnan här vid krusbär betyder att man också kan hitta dem i namnregistret under Svante. Oh. Men, kolla! Vad med flaskor? Ja, vi har ett ganska rikt sortiment av drycker. Mycket är vanligt vatten. Punch förstås. Vill man ha is till får man gå till väderlekshyllan och ta fram tittare snöar. Hon finner alltid på de fiffigaste lösningarna, hon. Bumsa. Alltid. Jo, fröken Bums. Ja, Adam. Har vi någon pyjamas inne på klädavdelningen idag? Jag ska titta. Jag gör det. Uniform från Ratata, min röda poncho, poncho 1. Här! Ja. Knäpp upp ett, akta huvudet på Folkan. Ja, utmärkt. Förresten, jag tror nog ni kan stänga nu. Det kommer inga fler kunder idag. Så ses vi imorgon bitti. Klockan 9 prick. Det är jag mycket noga med. Adjö med er. Adjö, Adam. Men vad snäll han är ändå, va? Husbord. Fattas bara, hon är 3 minuter i 7. Regla dörren du, jag ska säga till Kalle där uppe. Var bor du, Bums? I byn. Men är jag med? Vadolins resande rum. Mostersons matsala, jag hyr den ena, jag kan skjutsa dig. För allt i världen, tack. Min eldiga springare står redo på gården med guldschabrak och allt. Vill regla dörren? Nej, Benny Olveus. Andersson. Tjena, sticka. Nej, försök inte. Vi säljer inte till konkurrenter. Jag ska inte ha någonting. Det blir att få låna en telefonkatalog om det gick för sig. Vad är det frågan om, fröken Bums? Nej, men titta, Benny. Hej. Hej, Povel. Är det din affär? Ja, visst är det det. Vad kan jag göra för dig? Vad behöver du? Allt mitt är ditt. Plocka för dig bara. Han tänker inte alls handla någonting. Han ska bara nöta på vår telefonkatalog. Bra att du kom, för jag har någonting åt dig. Oh, jag har någonting åt dig. Den här skivan som jag hittade på vinden för en tid sedan, det är faktiskt en privatinspelning som är gjort så tidigt som 1940. Det är 46 år sedan. Vad gjorde du då? Inte mycket. Då var jag inte ens född. Haha, man vet aldrig. Kanske i en tidigare inkarnation att du var kapellmästare i folkparkerna. För den här visan, och det är en av mina allra första, den heter faktiskt Benny Anderssons kapell. Inspelad på studion Din egen röst av Povel Ramels Bullerdogs. 23.9.1940, varsågod och titta. Kan detta vara sant? Ja, detta är sant, absolut. Här står mycket noggrant angivet piano, sång, trummor och... akkordeon. Vi tyckte att dragspel är lite simpelt. 1940, kan detta vara sant? Ja, detta kan vara sant och är sant faktiskt. En del av de här bullerdoggarna var skolkamrater till mig. Skolkamrater? Kan detta vara sant? Ja, detta kan vara sant och är sant. Skulle man kunna få lyssna på den här skivan kanske? Ja, det är ungefär vad jag hade tänkt. Fast du får bereda dig på en hel del rasp och... Förlåt mig. Hallå, Ramels delikatesser. Vadå? Ja, detta kan vara sant och är sant. Märkvärdigt också. Jag tittar själv.
världens bästa swingorkester, Benny Andersson. Han kände i både norr och väster med sin mässingsaxofon. Vem kan leda basset utan like? Benny Andersson. Ut i hela långa Svea rike finns ej någon mera sån. Han är känd omkring så som King of Swing under parkens gröna träd. Och senast har han lärt sig ropa Swing it by Sardini. Varje lördag ordnar parken fester. Pass och come on. Hör på traktens bästa swingorkester. Hör på Benny Andersson. Vad tycker du? Bra. Det är inte ordet. Nej, just det. Här, jag tror att den ska passa dig perfekt. Du har gästrummet en trappa upp där. Du har badrummet där. Allt du behöver i handdukar och sånt, det finns. Och så släck efter dig, va? Var sover du själv? Jag sover nere i byn. Hultmarks hospits. Det är ett fantastiskt ställe, fast det är fullt just nu, tyvärr. Nej, nu väntar lilla Hedvig Eleonora, fru Hultmark, med supén. Hej då! Ska jag bo ensam här? Ja, men jag sätter på larmet, så det är ingen fara. Nej, vänta lite! Gå inte än! Jag har fler frågor! Ja, men de får vi ta imorgon. Jag är här igen klockan... Nej! Bara en fråga till. Jag har haft en rätt jobbig dag, Granelöv. Hur känns det inom dig? Inom mig? Ja, när du har gjort människor så glada med din musik. Hur upplever du sånt själv? Det är klart att det känns fint. Man får en bekräftelse på att ens idéer fungerar. Att förmågan räcker till. Men det fordrar ju faktiskt att folk hör på, det gör det. Men händer det att människor inte gör det? Hör på. Ja, det har hänt. Framförallt i början så var det rysligt svårt att nå fram med sitt budskap. Skriva på boken också till nästa månad. Skriva på boken. Nej, vi tar det. Kurt, du lärde dig väl det? Borde du jättetrevligt? Ja! Men så gick det till, ganska exakt. Men vad hände sen? Du satt väl inte på barer och klinkade så värst länge? Klinkade? Ja, konserterade om du så vill. Nå.
När började du sjunga? Ja, det dröjde innan jag vågade öppna mun. Jag lyssnade på andra istället. Det var under den tiden då jag släpade mig fram som ackompanjatör på diverse soirier och liknande. Berätta. Nej, åh nej, du ska gå och lägga dig nu. Jo, berätta, det är så roligt. Granelöv, klockan är mycket. Men snälla, berätta. Om jag ber, snälla. Lovar du att gå och lägga dig då? Då? Ja visst. Men berätta, vilka ackompanjerar? Det var många det. Diverse obskyra sångare och sångerskor. De ska vi inte glömma. Bandet står jag och tittar på sulor och labbar och trut som dyka bland tång och maneter att fånga en långa på lut. Sniket bevakat av marulk och haj simmar en knölsvan med knölen på svaj. Grodlåret spritter i näbben hans till havs en håkärring slök en kotlettfisk som just skrek sitt gälla kotlett. I snålvattnet bidar en makrill i väntan på rösten. Taska kniper en stensnultra djupt under böljan den blå. Och sjögurka, rankfoting, tjurrygg och kno tittar avundsjukt på. Brogden han tar alltihop om han vill. Sulan med lappen i truten fick sill. Jag fick en ål och min runda hals till havs. Så lugn ligger ytan i spilloljans spektrum sig speglar en vik. Där vänder en rostig konservborg sitt ABBA mot visar
sviden i vattnet och rund munnen kyssar en tunga god natt. Havsnålen sluter sitt öga så sött, där rockan stannar och pigg var i trött. Gråsuggan drömmer sig bort från land till havs, till havs. Se bläckfisken, mångarmad stor, skriver åtta små brev hem till mor. Och grodmannen slumrar på ytan av makrill bevakad. Fram till imorgon skall här stillestånd råda. Sen blir det du eller jag. Granelöv, hopp i säng. Nej! Jo. Nej, gå inte än. Berätta mer, jag har massor av frågor. Ja, det tror jag gärna, men jag har inte ett svar kvar ikväll. Så enkelt. Gå nu och lägg sig som en duktig liten journalist, så kanske han får ligga och läsa ett tag. Jag vill ha ett glas vatten. Vatten? Jaha, det ska vi kunna ordna. Sodavatten? Ja då. Med lite whisky. Med lite whisky, det ska gå så bra så. Och så vill jag svara på en fråga till. Nej! Jo! Nej! Jo! Bara, snälla. Det är absolut sista för dig, jag lovar. Ja, och det ska jag lita på. Ja, jag lovar. Tummis. Tummis, okej. Okay. Vad är det för fråga då? Jag skulle vilja veta allt om din debut i Aftonbladets amatörrevy, vi som vill upp på Folkan 1939. Det är ingen fråga, det är en rekvisition värdig arméns förströelsedetaljer. Jag vill! Det tar alldeles för lång tid. Nej då, jag vet en del. Du skulle sitta på ett orkesterdike som långsamt höjde sig upp. Och så skulle du sjunga en av dina allra första låtar som heter En sömnig serenad. Allt hade gått bra på själva repetitionerna. Men på självaste premiären. Du kan ju allt det där. Ja, men jag vill höra det igen. Berätta. Du har lovat. Okej, men du glömde nummerflickan. Namnflickan menar du. Namnflickan, okej. Hon skulle nämligen gå över scenen med de olika aktörernas namn på ett plakat. Egentligen hade hon sökt jobbet som dansös med en egen dans. Ja, men den dansen var så dålig så den blev refuserad. Och då blev hon anställd bara för att hon var så söt. Ja, och för att hon just trippade så nätt över scenen. Är det du eller jag som blir intervjuad? Du, fortsätt. Vad hände? Ja, det var premiär. Som du så riktigt sa. Och jag var nervös. Det ska jag erkänna. Jag var nervös men ändå fylld av tillförsikt. Jag skulle minsann visa dem. Du skulle minsann visa dem. Jag skulle minsann visa dem. Och då? Och då ska jag visa dig ett fotografi som visar hur jag såg ut då. Ja, jag har sett det där. Det kanske är någon som inte har sett det. Men visa nu vad som hände istället. Ja, vad som hände var det att jag gick ner mot orkesterdiket. För att bida min tid där i lugn och ro, då jag plötsligt upptäcker att... Och vad i helvete det här nu då? Dörren är låst. Orkesterdiket är där uppe. Jag måste ju in här, du måste ju upp. Jag måste ju... Regissör, hjälp. Regissör Kusowski! Hjälp! Så högt. Vad är det? Diket är ju där uppe. Jag måste ju in till nästa nummer. Ta ner diket! Gå
gossorkestern. Vadå? Solna gossorkester, de har ju spelat ouvertyren och så fick de sitta kvar och titta på revyn. Sitter en gossorkester uppe med en gossorkester? Vilket ta ut den? Ja, jag ska försöka, jag måste få ner diket. Maskinisten! Var är maskinisten! Det är den här nu, va? Det är den här konstiga killen med pianot, är det inte? Jo, det är han. Men in med dig nu. Ja, in med dig, Lisbeth. Ja. Trippa långsamt den här gången. Långsamt? Jävligt långsamt. Nu ska jag lova. Okej, flytta på dig, farsan. Maskinisten! Var fan är maskinisten? Maskinisten! Här. Fort. Vad gäller saken? Den ska vara nere, för fan! Vad ska vara nere? Hissen! Den ska vara nere, den är uppe! Vilken hiss? Orkesterhissen! Diket? Diket, ja. Solna orkesterdike. De ska in och ner och ut och Ramel ska in och upp! Ni ska ut, inte upp. Ut, sa jag. Ut! Men vi har fått lov att sitta här. Det är en som heter Ramel som kommer. Han har fått två presentationer. Ut med er allihop. Kom, det är omedelbart. Kom här nu, bossar små ut ur orkestern. In med dig igen! Igen? Jag har varit inne tre gånger nu med det här plakatet. Ta dansen! Din dans! Dansen? Solstråle leker, men den blir refuserad. Det är jag fan i, den är antagen igen. Dansa! Men jag kan inte bara gå in dansa och dansa? För fan! Dansen! Jag såg när jag tittade upp över orkesterdikeskanten och ut i salongen. Ja, det går inte att återskapa idag. En lysande samling av den tidens teaterkoryféer. Bara inom några meter ifrån mig så satt alltså Carl Gerhard, Tolly Selman, Hilding Gavle, Sara Leander och massor av andra husgudar. Det var inte utan att orden stockade sig i halsen på mig. Det där är min replik. Det var inte utan att orden stockade sig i halsen på mig. Men framkom de. Nästan. När en spanjor han blir kär, då lär han stå sig så här. Med sin gitarr utanför hennes fönster. Och spanjoritan hon ler, och ganska snart går hon ner. Nu har jag även tagit detta till mönster. Fast jag ej är någon spanjor, och ganska livligt jag tror att när jag sjunger min verkan blir stor. Jag tog först fönstret åt stan, och sen på bakgårdens plan. Jag stått förgäves och sjungit hela dagen. Jag är kär, men jag är trött. Och här ute är det blött. Fast jag står och sjunger tralalala. Det blir blott en sömnig serenad.
allt det spanska i min sång. Det är försvunnet med en gång. Och fast jag står och sjunger tra-la-la-la, det blir blott en semiserenad. Pass på, nu är det tre rader kvar till min blackout. En katt har jag mat med. Två rader. En portvakt kommit ned. En och hotat med att ringa till polis. Nu. Jag säljer som då. Titta. Ändå så som va? Så att jag liksom ändå. Nu är jag i hamn igen. Pris, strax bredvid mig i ett träd. Där hänger krukan hon slängt ner. Och fast jag står och sjunger tra-la-la-la, det blir blott en sömnisare, sömnisare, sömnisare. Ja, mycket mer är väl inte ord om denna incident. För så vet inte du har kommit på någonting som jag inte har tänkt på. Hallå? Hallå? Jag valde tydligen rätt godnattsaga. Var litet kugghjul är viktigt i maskineriet. Det är ens eget fel ifall man själv förstör det. Så var aktsam om varenda liten bit. Och tiden gick på och klockan den slog. Ding dong, ding dong, ding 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 dong. När äntligen så sin klocka han tog, kom hon med på köpet och bekantskapen blev lång. Tiden gick, klockan slog, tiden gick, klockan slog. Tick-tack. Hej, hej, hej. Du kommer för sent som vanligt. För sent? Jag kommer precis som vanligt. Det vill säga för sent som vanligt. Ja, precis. Men det beror på att din gamla klocka går för sakta där hemma. Ha, det är omöjligt, inte ett sånt gediget arbete. Älskling, måste vi tala om tiden hela tiden? Kalla mig inte älskling, du älskar mig i alla fall inte. Men det vet du att jag gör. Nej, jag är inte söt och inte vacker. Nej, det har jag aldrig sagt, men du har en ganska kul liten näsa. Vad menar du med det? Om jag säger att du har en liten kul näsa så betyder det att det är såna små saker som ger en flicka personlighet. Har inte varit visan, det är de små, små detaljerna som gör det. Är det det, är det det? Det är fantastiskt, så lätt en gosse trillar dit. Är det det? Och är man kär i någon, fast inte man rår för det. Ja, då älskar man varenda liten bit. Och tiden gick på och klockan den slog. Ding dong, ding dong, ding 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 dong. Och pojken han så till brud henne tog. Sen i hemmets långa vråde deras kärlekssång. Tiden gick, klockan slog. Tiden gick, klockan slog. Tick tack, tick. Tänk du, nu har vi varit gifta nästan i 10 år på fredag. Ja, och klockan går fortfarande lika felfritt. Ja, det är så typiskt dig. Du tänker bara på den där gamla otäcka klockan nu. Gamla otäcka är ett sånt gediget arbete. Jag vill inte höra något mer än det där gedigna arbetet. Du är som en gammal klocka själv. Du tjatar om samma sak timme efter timme. Happy tippy tulletet, koppala, patatala, patatala, kolla.
tjatata, jag tjatar visst inte. Och förresten är det din tur att skruva upp klockan igen. Vad var det det var, sa du? Jag sa att det var din tur att skruva upp klockan idag. Min tur? Sen när har vi börjat med turlista här i hemmet? Det är väl ingen tur att skruva upp det där skrället, eller det är en förbannad otur, skulle jag säga. Skruva upp nu bara! Inte så länge du använder den där tonen. Vilken ton? Ja, den där tonen är bra. Jag använder vilken ton jag vill i mitt eget hus. Ditt eget hus! Ditt eget hus! Just mitt eget hus, och längst som inte du orkar skruva av klockan igen. Ja. Sagt det i backarna. Klockan är väl i alla fall min. Du kommer ihåg att jag köpt den av dig. Okej, så skruva upp den här bara. Du kanske har glömt en ljuvlig majdag. En liten uraffär, en söt liten flicka bakom disken, en ganska charmerande mansperson som kommer in i affären. Kommer jag nog ihåg vad du tror? Och jag ångrar förresten att jag sålde den till dig. Nej, inte så va. Jag ångrar att jag någonsin träffat dig. Jag gråter. Nej. Du måste väl tänka på det, att det är såna här saker, såna här små grel som förstör hela vardagsfriden. Har du inte hört visan? Det är de små, små detaljerna som gör det. Ett litet grel kan fördärva varje huslig frid. Om du nu gnölar en gång till så att jag hör det, då garanterar jag dig snar och öppen strid. Och åren gick på och klockan den slog. Ding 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 ding. Att båda blev grå och skrynkliga nog. Klarare än någonsin ljöd deras kärlekssång. Åren gick, klockan slog. Åren gick, klockan slog. Tick tack tick. Säger du gediget arbete en gång till så skjuter jag mig på fläcken. Vad sa du? Säger du gediget arbete så skjuter jag mig. Det törs du inte göra. Vad sa du? Jag sa det törs du inte göra, sa jag. Försök får du se. Vad sa du? Vad sa du? Jag sa försök får du se. Gediget arbete. Vad sa du? Gediget arbete, gediget arbete. Nu skjuter jag mig på fläcken. Var vänlig anvisa rätt fläck. Men... Klickut! Vad sa du? Klickut! Klickut, klickut! Du har glömt en liten detalj, tror jag. Vad är det för en liten detalj att jag har glömt? Den är inte nattad! Det är de små, små detaljerna som gör det. Var litet kugghjul är viktigt i maskineriet. Det är ens eget fel ifall man själv förstör det. Så var aktsam, ja var aktsam.